Lotta Arnt heter jag och jag bor här i Sebarp tillsammans med min man Mats. Men vi har valt att inte ha några djur och då blir det lite att göra på vinterhalvåret. Och det är mest min man som håller på. Men när det är högsäsong och vi odlar mycket potatis, då är jag också med. Och sen när det är tröskar och så blir det bråttom och så måste vi köra iväg med ett sädlass och då är det en liten sladd kvar. Då brukar jag få ta den här och så ha en liten dumpersvagn efter och så tar jag det sista och så kör vi ner och lämnar säden tillsammans. Det är lite kul. Vi kör ibland ner på lite utställningar och för när vi hade vår hund, så vi har en stor schäferhund, så satt hon där alltid med mig här på framme och åkte med när vi var ute och tog tur. Ja, jag heter Mats Eriksson och byn heter Sebarp där jag bor. Och jag blev 70 år om 10 år. Den är importerad, den kommer från Kanada. Och det var en kusin till mig uppe i Västergötland, Clara Jönsson heter hon. Hon var här en gång så frågade hon om jag inte skulle ha fler traktorer. Så är inte en enda till, så jag ska inte ha fler nu så jag kan förgöra av mig. Så det skulle vara för att jag hittat en gammal 50-20, så då möjligtvis, sa jag. Sen ringde hon en kväll. Så sa hon, du är min gamla arbetsgivare, han bor i Kanada. Han är på en auktion och ska sälja en sån traktor. Så han, är du med och vill köpa en? Så sa nej, så det vet jag inte. Ja, det fanns stor på auktionen nu som det ska säljas. Det är 2 år upp till. Så tänkte jag, så du kan se till han bjuder lite försiktigt på den. Så hon hade mig i ena telefonen och han i en andra. Sen resade jag, så sa hon så, nu äger du en 50-20. Jag körde rätt in på första bästa parkering med lastbil och stannade. Så tänkte jag, vad fan har jag gjort? Tänkte jag, det är bara att skicka ut pengarna. Sen får jag ju glömma detta ju och inte berätta för en enda människa, för jag kommer aldrig få hem den. Men Mats fick, som ni förstår, hem sin drömtraktor. En riktig biff till traktor. John Deere 5020 tillverkades från 1965 till 1972 i totalt 12 909 exemplar. När det kom så tog den en hel värld med storm. Det var den största konventionella traktorn någonsin. Motorn John Deere 33R. En sexcylindrig direktinsprutad diesel på 8,7 liter som kunde ge 147 hästkrafter. I den svenska broschyren beskrivs motorn som överdimensionerad och traktorn beskrivs som en jättetraktor. Bara en sån sak alltså. Allt på den här traktorn är grovt. Det är tillverkat för att hålla. Det här var dåtidens stordragare på den amerikanska prärien. Men 3 eller 4 exemplar av den här jätten letade sig även till Sverige redan då. Traktorn, den väger 7,8 ton. Fullt belastad och med vätska i däcken väger den in på hela 9,4 ton. Det snackar vi riktigt mäktigt på 1960-talet. Det är bråttom och det är stubbearbetning på Västeräng utanför Eskilstuna i Sörmland. Samtidigt är det här lite av ett generationsskifte på gården. Den gamla trotjänaren Case International 4894 har fått en kollega. Familjen Söderbom som brukar gården har importerat en stordragare från England. Och det är New Holland T9 560. Det är alltså en 560 hästare, midjestyrd. Och den är blåklädd. Det här är en Steiger-traktor från Fargo-fabriken i North Dakota i USA. Där byggs ju både Case IH:s röda midjestyrda traktorer och de blå midjestyrda traktorerna för New Holland. Den här har sedan exporterats till England där den har gått innan den nu har kommit till Västeräng.
Och den har precis kommit hit och den köptes med stora enkelhjul. Den har alltså inte haft dubbelmontage. Det här är första testen för att se hur den går i jämförelse med gårdens gamla case-traktor. Och vad tycker du? Vad är det här? Det är ju en Iron Horse som kommer flåsande. En John Deere 4755. På långt håll hör man den vrålande John Deere 6:an på 7,6 liter. Det hackas majs på Lyngby gård i Skåne. Och det är blött. Riktigt blött. Hösten 2017 var minst sagt besvärlig på många platser runt om i Sverige när det kommer till skörd. Tidigt på hösten började det regna och så fortsatte det. Håkan Svensson behöver få majsen hackad till sina djur på gården Nygård. Och för att lösa den uppgiften har han kallat in det tunga artilleriet John Deere 4755. Hacken, en Claes Jaguar 870, klarar med nöd och näppe av att hacka majsen utan att sjunka. Traktorerna som ska dra en silagevagnarna har det jobbigare, trots dubbelmontage. Därför får rundhytten 4755 boxera. John Deere 55-serie har en framaxel med så kallad castervinkel. Det innebär att den vinklar hjulen när den svänger. Det innebär att radien blir mycket mindre. Och därför inte tänkt att framaxlarna ska ha dubbelmontage, för då garanterar det inte fabriken hållbarheten. Men när Håkan och hans far Ingvar köpte traktorn hade den dubbelmontage monterad, då den hade gått som tung markpackare i plansilo. Och för att inte belasta framaxeln kör de utan frontvikter och med lägre lufttryck i ytterdäcken. I vanliga fall används inte den gamla kämpen så mycket i jordbruket på Lyngby gård. Det kan bli runt 150 timmar per år. Vi är på Helleby och jag heter Nils Söderberg. Ja, det är New Holland T140, byggda av New Holland då i gamla Versatile-fabriken. De kom ju hit då, alltså vi beställde en av dem och fick den inte levererad. Och sen fick vi ju låna en förserie och prova som vi senare behöll. Och till slut fick vi den beställda och de två har vi kvar. De går fortfarande i daglig tjänst 20 år senare. Det har varit några små grejer i elektroniken på någon, har varit någon spole som har gått sönder. Men det är inget konstigt så att säga, utan det är normala slitagefel och sådana saker. Och de har väl gått strax runt 4000 timmar, bägge två tror jag. Den ena har gått 4,5 och den andra har gått 4000 tror jag. Den ena är ju utrustad med lastare, så den får ju göra sådana jobb då. Lasta dyngspridare, vi tar tillbaka hästgödsel som den väldigt mycket får lasta på då. Allting som har med lastning att göra. Den är också som standby-reserv för att dra en press. Och sen den andra har som huvuduppgift att dra ena pressen, en New Holland 890. Den är också snöröjare vintertid med en annan däcksutrustning. Originaldäcken då så att säga.
heter Per Larsson, kommer från Vellinge. Köpte min första veterantraktor 1988 köpte min första veterantraktor, en Volvo T33, och då var jag 14 år gammal. Sen fortsatte jag samla lite Volvo-traktorer, och sen så hittade vi några John Deere-traktorer, och sen så när jag tog över driften av gården 99 så var det inte riktigt tid till mitt intresset, så då hamnade lite i malpåse. Jag blev förälder och sen så just att med lantbruket och så. Men nu är barnen lite större, så nu har jag tagit upp intresset igen och ja, nu har jag tagit hem en John Deere 730 diesel från Minnesota. Alltså jag ville ha den sista tvåcylindriga dieselmodellen, kan man väl säga. Och jag tyckte 730 var trevlig. Och så ville jag gärna ha med bred framköra och med elektrisk start, men man kan inte få allt, så det blev med ponystart och smal framkärra. Och den hittade jag på internet rätt så exakt ett år sedan. Och sen fick jag hem den i maj-juni förra året, 17. Jag hittade den och sen fick jag hjälp sen av en kille som körde och tittade på den, som Bo Arne Wilson känner. Och sen gick det den vägen också med transport och allting. Det har varit lite bekymmer med den, för det har varit att de har kört på biodiesel antagligen i Amerika. När han gick där, och det har blivit lite tillväxt i tanken. Så att det var helt igenkorkat, hela bränslesystemet, när jag fick det. Och det har varit lite besvär för det rent. För det är som klister, det sitter överallt. De är ju speciella, den här konstruktionen. Och har ju varit väldigt konservativa i den tvåcylindriga konstruktionen. Och sen så är det ju ett märke som alltid har sett likadant ut. Har inte gått ihop med någon annan. Har de gjort någonting, har de köpt upp någonting annat. Det är väldigt homogent företag. Så att, det är lite det som är. Det är ett varumärke. Det är ett fint varumärke. Sven-Erik Olsson är ute på Färingsö just nu på Biggeby jordbruksmarker. Visar upp casen med kärgen. Traktorn köpte jag utav Biggeby jordbruk för, kan vara 10-15 år sedan. För jag behövde en större traktor och en billiga hästkrafter. De skulle ändå byta, så då gjorde jag det, och den har funkat bra. Passar mig perfekt. Med kärger och 6 meter kultivator. Det är det den har fått jobba med. Det är krabbstyrt, och det är att föredra faktiskt istället för midjestyrt, för man kommer ut längre i hörnerna, mindre väntegar, och jag tycker det drar bättre. Och det har inte varit något problem alls. Det är bra vridmoment och allting, och det ligger väl någonstans runt 250 hästar in här nu. Ungefär som de andra stora, normala, eller ja, nyare traktorer, runt 30 liter i timmen när det går fullt.
Välkommen till Rosviks säteri vid Holsta i Sörmland. Här bedriver Carl von Selsing spannmålsproduktion och det tröskas cirka 1000 hektar om året. Men nu är det vårbruk och det dammar skönt. Gårdens stordragare är John Deere 9520. Traktorn köpte Carl 2011 för strax under 1 miljon kronor. Och då hade den gått cirka 3000 timmar. Det var mycket hästkrafter för pengarna, som Carl uttrycker sig. Han var på jakt efter en stor dragare till jordbearbetningen. Det måste nämligen gå undan på höstarna då det ska sås 700 hektar. Här plöjs inget, utan det är stubbearbetning som gäller. John Deere 9520 är en beprövad präriehäst och den byggdes mellan 2002 och 2007. Rosviks traktor är från just 2002. Det här är den näst största modellen i serien. Den har John Deeres 12,5 liters sexcylindriga turboladdade motor under huven och som original ger den 450 hästar. Här finns även en full power shift-låda med 18 fram och 6 back. Matchvikten kan variera mellan 17 ton upp till 20 ton. Och idag är den här traktorn utrustad med 8 däck. 710 70 R42 runt om. Det är tuff sturbearbetning efter raps på Västeräng utanför Eskilstuna i Sörmland. Gårdens gamla stordragare Case International 4894 från 1980-talet är på hugget. Under huven på den här legenden ligger det faktiskt en svensk Scania motor. En sexcylindrig på 11 liter och 300 hästar. Förare för dagen är Emil Söderbo. Kolla i bakgrunden där. Där ser du den gamla Case-traktorns nya efterträdare. Och visst är den blå och visst är den midjestyrd. Lyssna nu på Scania 6an och njut. Nu är det vårbruk hos Niklas Bokvist i Väse i Värmland. Gårdens stordragare John Deere 8360R är ute och stubbearbetar innan sådd. Det går tungt, men det är ingen som den här Waterloo-draken bryr sig om. Under huven ligger en sexcylindrig John Deere-motor med dubbelturbo. Den är på 9 liter och ger 360 hästar. Den med boost kan den pressa upp sig över 400 hästar. Några räknat 409 hästar. Växellådan, den är en steglös Auto Power som John Deeres växellåda heter. Och du kan se hur traktorn steglöst höjer farten. Niklas, han är ju dessutom känd som stor John Deere-pullare runt om på traktorpullingarenor. Och han är även arrangör av SM i traktorpulling en gång om året, mitt på sommaren.
Henrik Karlsson, Ullevi egendom, Vadstena. Förutom Carrier 925 här så har vi ju gamla hela jänkejärnet. Steigern är ganska nyinköpt. Det är nästan premiärturen. Han gick igår också, men i övrigt så har vi bara kört kanske 10 timmar med nu. Den vi köpte den i vintras, för vi har ju andra dragare med, men han ska vara lite, ja, vad som har kallat. Ta över mycket jobb från den 936 som vi har, som inte riktigt orkar med. Så det här ska, det ska hjälpa. Ja, det är ju en gammal hedlig kogar ifrån 83. Väldigt mycket gjort med den. De har, det är inte vi som har byggt om den. Scania V8, 450 häst, DSI 14. Sen är ju Allison automatlåda med lockup, femstegs, lite ovanligt. Fungerar förvånansvärt bra faktiskt. Det var lite fundersam på det här till en början, men fungerar väldigt bra. Och sen luftfjädrad hytt, så han går fruktansvärt lugnt och fint. Så. Man behöver nästan ingen fjädring i stolen, det är bara det som åker lastbilet på hjälet. Sen är det ju mycket större däck än original, och sen är nospin-spärrarna är bortplockade, så nu är det diff-bromsar istället för de där spärrarna då, som man kan svänga med på ventegen. Det går knappt med de gamla. Så det, så det där tror vi lite på faktiskt. Nu är det dags för The Big Red att visa upp sig. Vilken biff! Det här är en ursnygg IH-1066 från Rock Island, Illinois, USA. Wow! Vad är det där? Visst är det dubbelpipor? Visst är det en 1468? Där är IHs fantastiska V8-traktor. Denna bäst tillverkades mellan 1971 och 1974. På Rock Island. Lastbilsmotorn är god för 145 hästar. De varma vårvindarna har kommit till Björksund utanför Nyköping i Sörmland. Och Didrik Karlsson släpper loss gårdens stordragare John Deere 9330. Det här är en årsmodell 2008 och idag har traktorn gått 2000 timmar. Björksund är en av de mest kända gårdarna i Sörmland och den arrenderas idag av Stefan Karlsson, en känd traktorbyggare. Åkerarealen ligger på 600 hektar och traktorparken är helt grön. Eller vad säger du om John Deere 7710, John Deere 6210R, John Deere 8245R och naturligtvis bästen själv 9330. Ja, och sen är ju naturligtvis tröskan också John Deere, en S670i. Och när du kör in på gårdsplanen så möts du av en skylt där det står John Deere Street. Här är alltså mycket grönt. Didrik är ute och harvar med Väderstad NZ Aggressiv 1000 med e-service automatisk djupreglering. Det innebär att föraren kan reglera allt från en iPad in i hytten. Waterloo-dragaren stormar fram nu i 12-14 km i timmen och det går på tomgång. 1400 RPM. Modell 9330 byggdes mellan 2007 och 2011. Och den har John Deeres klassiska sexcylindriga motor på 13,5 liter.
Och den här, just den här traktorn ligger på plus 500 hästkrafter. Växellådan är John Deeres klassiska full power shift. 18 fram, 6 back. Den här traktorn har också dubbla 870 R38-or runt om. Och matchvikten för dagen, den ligger på 14,5 ton. Det är vårplöjning hos Ove Larsson i Fuglie, Skåne. Ove har flera intressanta traktorer och många av dem är amerikanska. En av dem är Oliver Super 88, en trevlig, lättkörd traktor som tillverkats på Olivers fabrik i Charles City, Iowa, USA. Oliver Super 88 kom 1954 och den var en uppföljare till Oliver 88. Traktorn har en sexcylindrig Waukesha Oliver-motor på 4,3 liter. Den fanns både i bensin- och dieselvariant. De tidigare Oliver-traktorerna i den berömda Fleetline-serien, modell 70, 77 och 88, är berömda och eftertraktade för sitt formspråk. De är även kända för att motorn är dold bakom plåtar, något som förändrades när Super 88 kom. Här finns det inga motorplåtar. Jag heter Per-Ola Widerfalk och bor på en gård som heter Kråkusgård. Och jag har ett lantbruk på lite över 100 hektar. Och mitt stora intresse är väl de här maskinerna. Vi har inte så större användning för dem på gården, men till viss del så använder vi alla våra maskiner. En John Deere, en 4960 eller 4760 som de kallas. Och det här är väl de sista traktorer man gjorde då, rundhyttare. Och i Europa så kallar man dem 55 som föregångaren, man döpte aldrig om dem. Men egentligen så är det, när avgassystemet sitter på sidan, så kallas de 60 då. Jag har väl egentligen inga riktigt bra användningsområden, men jag har den till vissa lite större sysslor på gården. Och jag har den till bland annat att kärer och i detta fallet så är vi här och plöjer då. Jag älskar modellen. Och i detta fallet så är det ju de amerikanska skärmarna på våra lampor och allt. Och jag älskar den här modellen. Det är något extremt kraftigt liksom. Och det är en gedigen traktor med rundhytten liksom. Det har varit en dröm att hitta en sån här och det har blivit det. Välkommen till Sveriges mesta jänkargård, Segåsgård i Pålsboda i Närke. Här regerar farmaren Per Hammer. Hans stordragare, det är Case IH STX 325 Steiger. Det är en liten midjestyrd traktor. Ja, kanske inte så liten ändå. Vad säger du om 370 hästar? Men till skillnad på de stora, tunga 600 hästars Steiger-traktorerna så är det här ändå en liten smidig traktor.
traktor. Den är tillverkad 2005 i präriestaden Fargo, North Dakota i USA. Efter att Steigen har gjort ett perfekt jordbearbetningsjobb så är det dags för Per Hammer att kasta sig på såtraktorn som är en Case IH MX 200 Magnum. Efter ett bra och snabbt vårbruk och en underbar säsong så är det dags för skörd på jänkargården i Pålsboda i Närke. Och vad passar bäst för en farmare som Per Hammer? Jo, naturligtvis en prärietröska från Case IH. Och här har vi en Axial Flow 8230. Den har 35 fots skärbord och det här, det är ju en rotortröska. Motorn som mullrar så skönt, det är en 12,9 liters FPT-diesel med turbo och intercooler. Och den kan pressa ur sig 510 hästar när det behövs. Spannmålstanken på den här tröskan, det är ett kapitel för sig. Den rymmer nämligen 12,3 kubikmeter spannmål. Det är ju nästan en hel spannmålsvagn. Men då går det ju också undan. Kolla skörden. Nu är det vårbruk på Jordberga gård i Skåne. Här brukas 1260 hektar åker. Och idag är det John Deere 8320R som är ute med den 10 meter breda väderstaharven. Jordberga kör den klassiska skånska växtföljden med höstraps, höstvete, sockerbetor och korn. John Deere 8320R byggdes åren 2009 och 2010 i Waterloo, Iowa i USA. Den har en sexcylindrig John Deere diesel på 9 liter under huven och den kan ge 320 hästkrafter. Växellådan är en full power shift på 16 fram eller 4 back. Man kan också välja en steglös auto power. Wow! Vad är det här? Visst är det en klassisk Case 2670 Traction King? En legend! Men vad gör kranen där? Och hur låter motorn? Nu är du i byn Röpplinge utanför Räftele i Småland. Och här har Peter och Jimmy Johansson slängt in en svensk Volvo TD100-motor i den klassiska präriehästen Case 2670. Motorn som de hittade kostade bara 10 000 spänn och så var det massa jobb såklart. Men nu, kolla så den funkar. Den nya Volvo-casen. Det är en mångsysslare på gården som har dikor, vall,
spannmål och skog. Och då är det bra att också ha en kran på taket. Såklart! Det är friska vindar över Upplandsprärien och nu är vi på sjögodsförvaltning. Här regerar John Deere 9620 RX. Detta är första John Deere fyrbandare som kom till Sverige. Och detta är dessutom John Deeres toppdrake i modellserien. Traktorn är tillverkad i Waterloo, Iowa i USA. Har midjestyrning och gummiband. Och det var 2016 som John Deere lanserade sina midjestyrda gummibandare och tog upp konkurrensen med Case IH Quadtrac. 9620 RX har en matchvikt på hela 26 ton, men den får belastas upp till 28 ton. Under huven mullrar en sexcylindrig motor, men det är inte alls en John Deere-motor. Det här är en 14,9 liters Cummins QSX 15 som med boost kan vråla ur sig 670 hästkrafter. Växellådan är John Deeres full power shift med 18 fram och 6 back. Här på sjö har traktorn de breda banden som är 900 mm eller 36 inches som man säger på prärien. Den nya dragaren på sjö ersatte en midjestyrd John Deere 9400 och Johan Jernberg som är inspektor på sjö menar att avverkningen nu har fördubblats. Traktorn rusar fram i 17 knyck med en 7 meter bred väderstad top-down och motorvarvtalet ligger på 1600 varv per minut. Enligt kördatorn utnyttjas bara 65% av motorns toppeffekt och avverkningen ligger på 11 hektar i timmen. Skulle all motoreffekt användas skulle traktorn skena, men då finns det heller inget redskap som håller. Den här John Deere-traktorn ska fixa 1823 hektar åker och den går runt 400 timmar per säsong. Och det blir mest i höstbruket eftersom 2/3 av arealen höstsås. Banden är de för dagen bästa kvaliteten man kan köpa och då räknar Johan också med att de ska hålla i 6500 timmar. Och då ska antagligen traktorn ändå bytas. Jag har ju tittat lite på Yesterday och ja, man har tittat lite just på denna modellen. Men de växer ju liksom inte på träd. Så jag frågade Olsson i Trelleborg, han är ju storsamlare. Och då hade han koll liksom på att det var en auktion i Tyskland nu på midsommarafton i år. Och det var två stycken sådana här part 2850. Det var ju den modellen jag ville ha. Ja, Olsson har ju en i Trelleborg, det är det enda som jag vet som finns här i Sverige i alla fall. Och det är då ungefär samma årsmäll, för det var lite skillnad på dem. Detta är ju en 28. Och de gjordes mellan 1927 och 1930. 1204 har jag läst att de gjordes, så att det var inte många liksom. Så det är ju rätt så udda och rolig traktor. Och alla har ett par av de här gamla är ju egentligen tvåslinjer, men den är ju fyrslinjer kan man säga. För de hade ju ingen så stor motor, så de tog ju två små motorer och satt vid sidan. Den har ju blivit fyrslinjer kan man säga. Det är ju 2850 och det är ju 50 hästar, men de hade ju på Nebraska, det är ju till och med 62 hästar alltså när man kört med dem. Så att det är ju rätt så stor motor, så det är förvånansvärt att man får igång den så lätt. Mm.
Jag heter Viktor Fyrbonde och vi är på Fyrbondegården som placerar sig i Ödeshög. Det här är en Keseyo International, eller det är International, 3588 myrslok. Trevliga maskiner, härliga. Det är en 82 och jag tror gissar på 3500 ungefär. Det är bara utställning, fin maskin. Nu har ju motor, det är som en midjestyrning, men han sitter ju fram så han är väldigt långnosad. Mycket axlar som går fram och tillbaka som till kraftuttaget och startmotorn. Startmotorn sitter mitt i traktorn så det går som axlar fram till motorn. Nu är vi på Upplandsprärien och det är vår bruk hos Team Rickling som brukar 495 hektar åker. Stordragaren, det är en John Deere 9330 som köptes begagnad med 685 timmar på mätaren. Med den 10 meter breda Vädersta harven ligger traktorn på en marschfart på 16 knyck. Och motorvarvtalet, det ligger på låga 1400 RPM. Det går nästan på tomgång alltså. På en säsong går den här Waterloo-dragaren runt 300 timmar. Och det är tung jordbearbetning som gäller. Traktorn har en matchvikt på 15 ton och den går alltid med dubbelmontage runt om. Effekten på den sexcylindriga John Deere-motorn är 375 hästkrafter som standard. Men ser du vad det är för någonting på hytttaket? Jo visst, det är en sjörövarflagga. Så se upp nu! Välkomna hem till Stig-Olle Andersson utanför Veberöd i Skåne. Han är en samlare utav rang. Bland annat har han flera härliga amerikanare. En av dem är Minneapolis Molin ZTU från 1938. Här står den jämte två andra vackra amerikanare. En Farmal 14 från slutet av 1930-talet och en Oliver 70 Rowcrop. Stig-Olle hittade sin Minneapolis Molin i Minnesota i norra USA. Där ligger delar av de så kallade svenskbygderna. Staten Minnesota är även platsen där traktormärket Minneapolis Molin föddes. Närmare bestämt i staden Minneapolis. Modellen ZTU tillverkades mellan åren 1936 och 1948. Stig-Olles traktor är tillverkad 1938. Och är således relativt tidig. Traktorn har en fyrcylindrig bensinmotor på 3 liter som ger 26 hästar. Den har 5 växlar fram och en back och den väger runt 1800 kilo. Minneapolis Molin bildades 1929 efter en sammanslagning av Minneapolis Steel and Machinery
and Minneapolis Threshing Machine Company och Molin Plow Company. Välkommen till Roger Jonsson i Dalby på Vikbolandet i Östergötland. Han brukar 135 hektar åker och han har en John Deere 8400T. T, det står ju för gummiband. Och det här är John Deeres lilla serie bland två bandarna. Traktor Power besöker idag Skabernäs HB och det är kornsådd. Skabersjö, Näsbyholms Fideikommiss, Börringe Kloster AB och Havgårds Gård bildar tillsammans bolaget Skabernäs HB. Bolaget har cirka 3300 hektar i växtodling. Det här är Case IH Steiger 620 Quad Track, toppdraken i Case IH-familjen. Och den kommer emot oss i 15 km i timmen. Den har en turboladdad 6-cylindrig FTP-diesel på 12,9 liter under huven. Motorn, den ger 620 hästkrafter, men med boost kan den ge hela 682 hästar. Traktorn är midjestyrd och istället för fyra hjul har den fyra band, därav namnet Quad Track. Såmaskinen är en Horsch Pronto 12 SW. Nu är vi väster om Jo i Västergötland och detta är Korsberga Lantbruk AB. Och idag är Daniel Indibeto ute med legenden John Deere 4755. Det här, det är ju en rund hytt såklart. Däcken på bakaxeln, det är något riktigt fett. 900 mm Goodyear ytterst och 620 mm Kleber innerst. Gården, den består av cirka 300 hektar åker och 4755an, den får bland annat fixa harvning och plöjning. Och det är plöjningen som gör att Kleberdäcken på 620 mm sitter innerst. Det här gör att traktorn går 200-300 timmar per säsong. Årsmodellen på den här 4755an är 1991 och den stora 6-cylindriga John Deere dieseln på 7,6 liter kan pressa ur sig 180 hästkrafter när det behövs. Mätaren, den står idag på 12 000 timmar. Alice Chalmers bildades 1901 i Milwaukee, Wisconsin, USA genom att fyra företag slogs ihop. Traktortillverkningen startade redan 1914, men det skulle dröja lite innan försäljningen tog riktig fart för Alice. Det var små, lätta och billiga traktorer som blev Alice Chalmers grej under 1940- och 1950-talet. Och det förklarar kanske att Alice Chalmers av många amerikanska farmare såg som märket för de fattiga. Modellerna VC, VD och B blev storsäljare. VC tillverkades i nästan 180 000 exemplar och VD och B i 146 respektive 125 000 exemplar. Den lilla modell B kom att tillverkas under hela 20 år. Wow!
Här kommer den. Alles Chalmers B från 1943. Och den har utrustats med fyrhjulsdrift i början av 1980-talet. Nu är det skitspridning på Åmans maskinstation utanför Norrköping i Östergötland. Tunnan, det är en 25 kubiks Samson med trippelaxel. Dragaren, ja, det är en John Deere 8370R. Och när den här lanserades 2014, då var det toppdraken bland de konventionella Waterloo-dragarna. Den sexcylindriga John Deere-motorn under huven kan pressa ur sig 407 hästkrafter. Växellådan, det är en steglös autopower. Matchvikten på traktorn, det är 14,8 ton. Men gissa vad ekipaget väger med full tank. Jo, runt 50 ton. Snacka om vikt alltså. Välkomna till The Great Dorset Steam Fair i England. Det här är en Avery-lokomobil. Med sin underliggande motor och sitt tak liknar den ett lokomotiv. Det här är ett riktigt prärielokomotiv. Den här maskinen tillverkades 1914 i Peoria, Illinois, USA. Avery använde sig av den ovanliga designen med en tvåcylindrig duplexmotor som monterades under den stora pannan. Den här lokomobilen jobbade fram till andra världskriget i Minnesota i USA. Under 1950-talet renoverades den och visades upp på träffar och mässor. Men 2005 togs maskinen till England efter att den hade köpts av en engelsman. Nu ägs den däremot av en amerikan, Scott Hall. Och efter mässan skeppades den hem till USA, men Kansas den här gången. Mekaniskt är lokomobilen renoverad till perfekt skick. Välkommen till Jan Rickling och såtraktorn John Deere 7720. Här snackar vi en matchvikt på 9,2 ton och en sexcylindrig John Deere-motor på 6,8 liter. Och 160 hästar på kraftuttaget. Vi är på Tuna, Rölloppe gårdar och Staby säteri i Uppland. Och här brukas 495 hektar åker. Kollar du riktigt noga på traktorn så står det faktiskt 7720R. Finns det något som heter 7720R? Det här, det är en fantastisk dekaltrimning. Jans son Jocke, han har nämligen en dekalfirma. Så det här, det har gått av bara farten. Svensson. Och vi är Gotland, Fide. Där har jag haft min verkstad i många år. Från början åkte jag med en Ford 5000 framför trailern. Och det visst gick den bra på.
landsväg, men när man skulle ringa i terrängen då var jag den här överlägset, så den hittade jag i Småland. Det är en White 185 står det för, kraftuttagshästar. Ja, den såldes väl i Sverige 90-91 någonting. Ja, motorn är en Cummins 8,3 turbo intercooler. 210 hästar står det på en skylt. Och det känns som att den funkar. Sen är det en sexväxlad låda bakom, manuell, lite krånglig får man väl säga. Påminner nästan om 500 BMs. Spana in däcken på den här John Deere 9530. Det är 1250 däck. De är alltså 1250 mm breda. Och nu är vi på Hallsta i Sörmland hos cowboyen Per Dellerud. Och däcken, det är Mitas däck. Jag heter Mårten Borell och vi är på Strömsnäs egendom utanför Mjölby i Östergötland. Det här är en KS IH Quadtrack 470 med CVX-låda. Det ser man på den här lilla rackaren. Ställer hastigheten med spaken. Det är en steglös låda. De säger ju att de inte ska orka dra lika mycket och jag har inte så mycket att relatera med i och för sig, men det här klarar han av, så att det är en Opus 500 ifrån Väderstadverken. Den kör vi på 27 cm idag med fullt genomskärande vingskär. Nu är det första gången vi kör så det går i en 8-9, men då går det fullt. Nästa gång då kommer vi kunna hålla ett par kilometer till i alla fall. Det är ett band i varje hörn och att den är midjestyrd. Den är ju, blir otroligt smidig för att vara så stor. Och sen så upplever man att den packar mindre när man vänder än en konventionell bandare så med helband. Våren har slagit till med full kraft på Jordberga gård i södra Skåne och höstveten ska få sin första giva med konstgödsel. Då är det dags för gårdens John Deere 7720 att fixa jobbet. Här kommer den! Det
Detta är John Deeres 20-serie som började tillverkas 2004 och som byggdes fram till 2007. 7720 har en sexcylindrig 6,8 liters John Deere diesel under huven och den ger 160 hästar på kraftuttaget. 7720 har en matchvikt på runt 8 ton och den här traktorn är ju efterföljaren till den berömda 7710. Dag Hermansson, Ulvi. Det är en Challenger 865. Normalt den på 580 hästar, men vi hade en skorp på en korv och foder. Och då ställde vi upp en lite sån här på 650 hästkrafter. Ja, det var ju så att vi provkörde grejer åt Vädersta och då provade vi en likadan traktor med en 9 meters top-down. Och det, vi tyckte den var, den är ju, när det går bra så är den här överlägsen, sen när det skiter du kanske en vanlig midjestyr är bättre eller likadant med kortra, kan dra runt redskapen och på ventegen. Den här får man ju lyfta om man ska dra. Så att den är importerad från England den här. Den har gått 800 timmar när vi köpte den därifrån. 8 småhjul mellan varje band och sen är ett ifrån var ände, så det är ju 20 hjul som ska kollas olja på. Det har fungerat bra. Han drar Opusen, vanlig harv och John Deere kultivatorn. Och blank älg. Jag heter Ove Larsson, bor i Fugli, ligger utanför den norra delen av Trelleborgs kommun, utanför Vellinge. Jag samlar lite, jag är även lantbrukare och samlar lite på veterantraktorer. Jag har väl 24 stycken nu och det är lite varierande. En del svenska traktorer och sen har jag varit i USA nu 5 år i sträck och köpt lite amerikanska modeller. Så det är lite John Deere och det är någon Farmall och det är någon Minneapolis Moline och sådär. De svenska det är Volvo, BM och det var jag med någon Oliver och då kommer också från USA. Jag kommer utanför Chicago och det är någon som heter Wilkes Classic Tractors. Ja. Det är någon traktorhandlare utanför Chicago som jag köpte den av genom Tröskröjer för 2 år sedan eller någonting. Jag hittade den på deras hemsida och så ringde jag till Tröls och så körde han hans kontakt i USA och körde och hämtade den. Jag tror det är inte de första, jag tror de började bygga dem redan 47-48, så det är väl någon, jag tror det är någon in på början av 50-talet. Ja. Men jag har inte numret i huvudet. Små grejer, det läckte lite diesel då för någon grej, någon packning och sånt, men alltså det verkar inte vara någon större grej.
Ford startade sin traktortillverkning i USA en gång i tiden med Fordson Låglund. Och den slog knockout på konkurrenterna och spred sig över hela världen. På 1960-talet blev USA-Fordarna riktig kult. Här har vi Ford 8000 och vi är hos familjen Karlstedt på Skräddaregården i Trädet i Västergötland. Under huven mullar en sexcylindrig Ford diesel på 6,6 liter. Och den sprängde 100 hästars vallen på kraftuttaget. Och det är redan på 1960-talet. På mätaren så står det 6000 timmar. Men än idag, om det skulle behövas en riktig dragare framför spannmålslasset i skörden, så tar familjen fram Ford 8000. Och då bär det iväg. För övrigt finns det faktiskt en Ford 8000 till här på gården. För en Ford 8000 ska ju inte behöva vara ensam. Eller hur? På Skräddaregården finns det Ford-traktorer. Ja, det är Ford-traktorer precis överallt. Och det är så många så att de går inte ens att räkna. Ja, jag heter Andreas Karlsson och vi befinner oss en mil söder om Jo, en liten by som heter Eskelid i Västergötland. Här på gården så har vi lite rundhyttar då som har blivit en efter en. Då det är alltid från 42-30 upp till 48-50 i storlek. Jag har egentligen en 42-30 till, men den ska vi byta motor i. Och så har vi två 44-40, en 44-30, 48-50 då. Det var väl så att det började väl när man var i 10-12 års åldern och grannen hade en 42-30 och körde med en gelhack och förbackade den då när han skrek. Tyckte han mäktigt. Och min morbror var han hade en Ford 9700, det tyckte man också var väldigt häftigt. Så stora tvåhjulsdrivna traktorer, ja, det var det som fastnade och det, nu när han blivit äldre så det har fallit tillbaka på något vis. Och vi kör med den dagligen, funkar skapligt. Här bedrivs det tjurproduktion, så det är mest vall, lite spannmål, ungefär 100 hektar uppdelat på två områden. Jag bor själv i Lidköping så vi kör balar därifrån på vintern hit. Vi har ungefär knappt 200 grovfodertjurar här.
Den som är vid nu, den är en 82, har gått 11 000 timmar lite drygt. Den förra ägaren bodde utanför Lidköping, gick tragiskt bort. Så det var sonen som bytte bort den. Där gick han väl lite på pension, han stod mest vid omröraren och ja, gjorde lättare arbete. Ja, jag heter Mats Eriksson och byn heter Sebarp där jag bor. Ja, jag köpte den 1983 eller 1984. Det var min första traktor. Och ja, jag har ju sett en sån på Gårdstången igår och den såg ju rätt så manlig ut. Så tänkte en sån på Hövås i Sebarp ju. Så nej, har ju inte innan. Så fick jag tag i den upp i Kågröd. Har den blivit här och den går i skarp läge nu. Det var ju den enda traktorn jag hade, den och en boxer när jag började. Ja, det är ekologiskt och det är på 655 hektar. Och vi har omväxlingsgröda, då har vi lucern i växtföljden och sådana ärtor och en del gräsfrö. Och sen så har vi brukningsmetoden där, för vi putsar direkt efter tröskan för att slå av gräset. Och sen försöker vi komma på efter några dagar med kärger eller någon typ av kultivator. John Deere, det är svårt att undvika. 9400 årsmål dessutom. 6000 timmar som vi importerade från USA i vintras. Mm. Väldigt nöjda så här långt. Det var en riktigt bra köp. Precis lagom traktor, så att många åker omkring med stora klumpiga konventionella, men det är midjestyrt som gäller om man ska dra någonting alltså.
Det är inget att välja på. Ja, jag heter Johan Söderbom och jag driver gården Västerung ihop med min bror Niklas. Och just nu håller vi på med höstbruket, ett mycket försenat höstbruk. Och piloten på traktorn var min son Emil. Och det är en New Holland T9 på 570 hästkrafter. Importerad från England via Per Fricke. Och när den kom till oss för drygt ett år sedan så var det enkelhjul 900. Sen till vårbruket i år 2017 så köpte vi dubbelmontage till då. Så att vi, för att vara på den säkra sidan. I dagens datum är ju 26 september och vi hittills bara fått ner 23 hektar höstvete av 300 som var räknat. Vi har fått ner 100 hektar höststraps i tid och det är färdigtröskat. Men som sagt, nu hoppas vi få ner höstvete här nu sist om några dagar då. En väderstadsvift 8,70 då. Som vi i år nu har bytt till bredare spetsar, 50-80 spetsar som ska blanda om och vara lite mer aggressiv i jorden då. Så att, men det går lite tyngre samtidigt. Det var ju 0,5 i de innerhjulena. Sen tror jag vi ligger på 0,45-0,5 i ytterhjulena. Jag vet inte, men de är ju nästan nya. Så vi var tvungna att gå ner lite lägre i lufttryck på ytterhjulena för att inte få en, så att det gick för hård belastning på ytterhjulena då. Men jag tror vi ligger runt 0,5. Jag vet inte, det är grabbarna som håller på med det där då. Men det är väldigt lågt lufttryck. Det ser ut som det är punktering på dem nästan. Det är vårbruk och sådd på Rosvik sätteri i Sörmland. Här brukas runt 1000 hektar åker och utav den arealen höstsås runt 700 hektar. Gårdens John Deere 7290R brukar klara av att så 70 hektar på en arbetsdag. Såmaskinen, det är en 6 meters Vädersta Rapid A600C och den fylls med hjälp av en Volvo L70D eller en Volvo L90. Thank you.
vi är på en gård som heter Fyrbondegården och jag heter Viktor Fyrbonde. Ligger i Ödeshög. Vi sitter i en Magnum 7220 Pro med rakrör. Den har gått ungefär runt 5000, har gjort 5500 ungefär, och det är en 97a. Det här är min favorittraktor och den har gått väldigt sparsamt och vi har tre stycken Magnumar och vi har varit väldigt rädda om dem. Så de håller extremt bra. Just de här två som vi har, det är ju på grund av det är rakt rör, men det är ju träknobben har vi ju, och sen är det ju ja, 18 steglare med powershiften där. Att man, det är bara att måta i. Den tredje Magnum-traktorn på Fyrbondegården går för omröraren. Det existerar inte en gödselbassäng som inte Magnum får full snurr på. Wow! Nu snackar vi klassisk Iron Horse och John Deere 4755. Den här traktorn hittar du på Lyngbygård hos Ingvar Svensson utanför Kristianstad i Skåne. 4755-an är en så kallad rundhytt eller SG2-hytt. Du ser på hyttens framsida hur rund den är. Man öppnar alltså halva framsidan när man öppnar dörren och går in i hytten. Och på den här 4755-an har vi också rak pipa, vilket inte gör det hela sämre. Att det dessutom finns dubbelmontage runt om gör den här traktorn riktigt härlig. Det är nämligen väldigt ovanligt att man ser dubbelmontage på framaxeln på de här 4755-erna. För där finns ju så kallad castervinkel när man svänger skarpt och lutar ju sig hjulen i sidled. Har man då dubbelmontage så kan det till och med vara så att innerdäcket lyfts upp i kurvorna. Det här frestar givetvis på framaxeln, men då kör man bara med lägre lufttryck i de yttre däcken. Jag heter Anders Linnér och vi är på Brobygård utanför Vadstena. En Challenger 765. Det är ju två band istället för hjul. Lite annorlunda att köra. Snabbstyrt. Går stadigt och fint på åkern, men är lite stötig på väg i transport och så. Men jag avverkar väl en 7 hektar i timmen och bränsleförbrukningen ligger väl på en 35 liter i timmen. Större bärighet på traktorn och den blir inte lika bred heller i transport. Den är lite smidigare att flytta och så. Ja, och den har gått bra. Det har inte varit några större grejer utan den har funkat faktiskt. Nu är vi på en av Sveriges mest kända gårdar, Tolefors utanför Linköping i Östergötland. Och det här, det är en riktig spannmålsgård och här härskar Case IH 435 Steiger. Tidigare var det en John Deere 8420 som var stordragare på Axel Lagerfeldts gård. Och här finns det 720 hektar åker som brukas. Men nu har den här amerikanaren tagit över. Och den importerade axeln själv från staterna. Den är byggd 2010 i Fargo, North Dakota i USA.
Wow, kolla piporna på den där traktorn. Vilken oxe. Visst är det Massey Ferguson 1155. En kultmaskin från det härliga 70-talet. Lyssna nu. Under huven på den här klassikern ligger Perkins V8 på 8,9 liter. På kraftuttaget kan den här dragaren pressa ur sig 141 hästkrafter. Den är även testad i dragkroken och då ligger effekten på 118 hästar. Och dra, det är just vad den får göra här på traktorpullingen på traktordagen i Färsna i Norrtälje. Motståndet är hårt. Men hur ska någon kunna slå en V8 bäst? Den här traktorn den byggdes mellan 1973 och 1978. Och på den tiden ledde Massey Ferguson V8-racet på traktorsidan. Men IH och John Deere hakade naturligtvis på. För precis som på lastbilsidan ville alla farmare ha V8-motorer då. Prärien skulle ju brukas till V8-musik. Vikten i baljan blir bara tyngre och tyngre. Men det går inte att stoppa 1155-an. Den väger 6,2 ton som standard men får belastas ända upp till 10,2 ton. Barnen. Här har vi superhästen John Deere 4955. Det är den största modellen i den så kallade Iron Horse-serien. Här har vi såklart rundhytt. Och den sexcylindriga John Deere-motorn har både turbo och intercooler. Och den kan mullra ur sig 230 hästar när det behövs. Och det var mycket vid den tiden då den här traktorn byggdes. För den gjordes mellan 1988 och 1992. Föraren idag är Hans Persson i Aggarp i Skåne. Och han är ute och pressar med en 8 meter bred Vädersta NZ Harl. Marschfarten idag är 10 km i timmen. Och då går den 8,3 ton tunga dragaren lugnt och fint på fältet. Thank you.